Thank you, Mr. Chair. I will be speaking in Swedish, but let me first greet the Iraqi people in Arabic. تحية للعراق وشعب العراق المجد والخلود لشهداء التظاهرات. 109 personer dog inom loppet av 4 dagar och över 3500 är skadade, antingen skjutna i huvudet eller i bröstet. Med andra ord, vem än höll i vapnen, den sköt för att döda. Döda oskyldiga, civila, som bar på den irakiska flaggan och krävde sina medborgare rättigheter. Rättigheter om att få slut på korruptionen, att få lika möjligheter till arbete, utbildning, ett liv i värdighet, en framtid. Nuridu watan, skrek demonstranterna. Vi vill ha ett hemland. Tyvärr räckte inte den här utredningen som tillsattes av statsministern. Den berörde inte de grundläggande problemen som finns i landet, som till exempel icke-fungerande vallag, de omtvistade paragraferna i konstitutionen, ett avslut på korruptionen. Utredningen pekade inte på en enda minister som bar ansvaret för detta våld som bemötte de demonstranter som var ute på gatorna. Eller de som inte tillhörde de officiella säkerhetsapparaten i Irak, som sköt, vandaliserade andra partiers högkvarter, som gick in i mediekanalers hus och slog sönder de som skulle rapportera om det som hände. Irak har betalat ett högt pris, herr ordförande, för sin frihet. Först var det Saddam, sen kom den amerikanska invasionen, sen kom Al-Qaida och sist nu var det ISIS. Ett krig som bekämpades av irakiska folket och alla dess minoriteter och dess armé, också åt våra vägnar här i Europa. Irak måste göra upp om de fundamentala problemen som jag pratade tidigare om. Och här kan och måste vi och EU leda och göra skillnad. Jag är besviken för att vi ikväll inte har en resolution, men jag hoppas att vi står redo att bevaka demonstrationerna som äger rum om mindre än 48 timmar och agera politiskt. Det irakiska folket förtjänar ett liv i värdighet. Det irakiska folket förtjänar vår respekt och uppmärksamhet. Tack så mycket.